Hej Sverige! Här vi läser Fria Tider idag. Och den nyaste nyheten är att regeringen har byggt 1000 nya bostäder för 1000 nya nylandade familjer. Okej? Men vi har en jätteproblem med ungdomar som kan inte skaffa en lägenhet. Men vi har pengar för att kunna bygga lägenheten till nylandat här i Sverige. Men samtidigt idag vi kan se att vi har en underskott i budget med 80 miljarder. Men ändå vi hade pengar för att kunna bygga 1000 bostäder till 1000 nya landade familjer här i Sverige. Jag har inga problem med de nya landade eller någonting sånt. Men så länge vi har inte tillräckligt med pengar för vård, skolan och omsorg. Jag tycker att vi borde inte satsa pengar för att bygga lägenheten till nya familjer som kommer här i Sverige. Men som ni vet, vi har en inkompetent som statsminister. Som vi har en kompetent som statsminister. Så det är vad inkompetenterna gör. Men ändå, den här inkompetenten. Alla här i Sverige tror allt går bra. Titta på statsskulden. Det är Sveriges statsskulden. Och inte bara Sverige är skuldsatta. Alla sina invånare är skuldsatta. Vi ligger här nära Sweden, ni kan se den. Men vi är i en jätteskuld just nu. Och även mer ni landar hämtar vi här i Sverige, större blir den här skuld. Har ni en trevlig dag och som alltid, jag lämnar frågan öppet. Så jag hoppas att ni förstår vad är det som händer med den här inkompetenten som vi har som stat.